Hej och välkomna tillbaka till en vlogg. Jag har typ precis vaknat, jag har hunnit locka håret. Idag är det julafton och jag tänkte att ni skulle få vara med när jag firar jul. Jag hade egentligen tänkt att ta på brun utav sol igår så att jag ser lite mer levande ut, men jag glömde det. Så ja, det får vara som det är. Alltså jag vet inte ens vad jag ska på mig. Jag har inte alls tänkt på det. Så här är mina kläder. Jag tog tjocktröja för att det brukar vara kallt hos mina föräldrar. Och sen ett par jeans bara. Jag testade även en ny mascara idag. För att jag har köpt en ny för min andra var torr. Och jag tror inte jag gillar den. Alltså det blir jätteklumpigt. Hej julkatterna. Ni ska få mjukmat. Ja, ge dem med sina par. Kom, ska ni få mjukmat. Vi ska åka till mina föräldrar, jag och Sebbe, och så ska vi ta med mejsarna för att det är lätt att lämna dem ensamma på julafton. Nu måste jag säga att jag är väldigt arg och irriterad för att vi hade precis spelat in när vi öppnade våra julklappar. Men Tova, du får inte vara arg och irriterad för det är inte okej på Youtube, okej? Och så fungerar inte minneskortet, men nu jag har hittat ett annat, jag har bytt. Så ni ska få se. Var det nya? Vad vi fick. Vad fick du? Kolla, så fick jag en sån här, en liten Yoda. Ja. Så vi precis filmade när jag öppnade. Och jag fick den här Dior Backstage Glow Face Palette. Kolla. Mycket bra. Nej, val Sema. Sebastian. Kolla. Kolla, kolla. Yay. Ja, ett brädspel. Blev du överraskad Sebastian? Ja, oja, jag visste inte om det här. Vi kan inte hålla någonting hemligt för varandra. Så vi har redan visat varandra vad vi har köpt. Ska vi slå in Seyman? Hon blir en paket nu. Selma! Siri! Selma, Siri! Kom! Selma! Kom! Går du in där i lådan? Siri! Selma! Och så resten av mysen in också. In med benen! In med benen! Ja! Vi har lyckats att ta oss ut i bilen. Här sitter de fastspända och får titta på varandra. Vi är framme och har anlänt. Ser man ut? Hallå. Hej. Oj. Ramlade nästan. Som fan. Hej. Tjo. Går du på? Okej. Hej. Var är ni? Nu har Siggen kommit in. Alltså Siri ber sig inte till skit. Hon bara luktar. Det är som en vann, så jag äter en mysig del. Siri har inte sett henne. Nej. Han tror bara Selma är här. Mm. Men nu. Jag har sagt att han är en fisk. Oj. Vad är det så fräst? Siri fräst. Sigge! Sigge! Hej. Hej Lule. Hej. De pussades precis där borta. Kolla. Pussin. Åh. Vad ska vi? Vad sa du? Vad skulle vi någonstans? Vi ska till min farmor och pappa. Ja. Och lämna julklappen. Vi är tillbaka igen. Hej. Ska du gå ner nu utan att ramla? Ja. Ja, vad duktig du är. Oj. Hopp. God jul, Roger.
Vivi Stella. Ah, tack så mycket, Tomte. God jul, Tova. Den ska mormor ha. Så. Mm. Så. Nej, Selma. Nej. Nej, inte ljuset. Du vet ju om att det var du bränt på sådana flera gånger. Så får jag på rummet. Jag har lust till dig. Som en av småfar och börjar brinna. Jaså. God jul, Sebbe. Önskar Vivi och Stella. Du Kalle Anka, vad sa du? Jag har sett inte varje jul sen föddes. Ja, jag har inte sett den endaste julen. Det är dåligt. Men du har inte velat det här. Nej. Det här är höjden av svenskhet. Ja, vi ser på. Vi räddat en liten kise. Jo, sådana köpte jag till alla. Nej. Sån färg skulle man ha. Ja, det skulle man ha. Här är någon som inte kan vara tyst. Nu blir det gröt och ostkaka. Sebastian fick med sig min gitarr hem. Nu tänkte jag, nu är jag arbetslös. Jag har ingenting att göra. Så då ska du spela gitarr. Vi var ju bara 4 personer. Vanligtvis så brukar vi ju vara fler, men så blev det ju inte i år. Min mormor och morfar var där en snabbis, lämnade presenter, de fick sina presenter. Sen åkte vi en snabbis till farmor och farfar, lämnade presenter där. Katterna har haft jätteroligt i alla fall, de tycker om att träffa Sigge, inte Sigge, han bara morrar och skriker. De tycker om att träffa Olle och Stina och springa i trappan. Siri ramlar trappan 2 gånger. Här är årets fångst av julklapp. Vi fick även med oss lite vörtbröd och lite godis. Äntligen har jag tagit ut mina linser. Alltså de har typ skavt mina ögon hela dagen. Så jag bara väntat tills den här tiden när jag skulle ta av sminket och ta ut linserna. Det händer inte jättemycket mer idag. Imorgon däremot ska vi göra lite roliga saker. Lite förberedelser, vi ska baka lite. Vi hörs imorgon istället. Alltså det är sol ute. Hur sjukt. Det har ju typ varit mörkt i 300 år. Och det är så fint också, för det är liksom, det är sol och så är det frost. Jättefint. Fast det är inte tillräckligt mycket frost för att jag känner att jag vill gå ut och fotografera, för att det har typ försvunnit där solen lyser. Vilket är lite synd. Jag har faktiskt rensat lite på mitt smink, rensat ut lite grejer. För att jag vill inte ha så mycket saker. jag vill inte att det ska ta upp så mycket plats. Ska se om jag kan rensa ut lite till sen. Men det var ganska mycket som försvann faktiskt. Så det är ganska gott. Imorgon ska vi spela julklappsspelet. Vi ska även bjuda på lite mat. Så vi har inte köpt någonting. Så vi behöver handla grejer till julklappsspelet. Och sen så behöver vi även handla lite mat till imorgon. Jag lyckades hitta mattan som jag vill ha på sovrummet. Jag har kollat online på Husta. Men det har stått att den inte fanns i lager i Helsingborg. Men den fanns. Så jag slog till och köpte mattan. Ni kommer få se mer av det sen, för att det är till sovrummet. Men den är inköpt i alla fall. Och jag är så glad att jag lyckades hitta den. För den är jättefin. Vi köpte ju även saker till julklappsspelet. Så jag tänkte att jag ska slå in det nu så att det är gjort. Nu är paketen till julklappsräken färdiga. Kolla, den har redan blivit så platt. Vi dammsuger så den låter lite. Jag ska göra
kladdkaka, saffranskladdkaka med vit choklad och sen citronkräm till. Jag vaknade egentligen för flera timmar sedan, men alltså jag tycker inte om att gå upp när det är beckmörkt ute. Alltså jag vet inte, det känns så deppigt att liksom ha vaknat innan det har ljusnat. Och det är lite så här, det funkar liksom inte på vintern som nu. Alltså klockan är 9 och det är typ fortfarande beckmörkt ute. På sommaren är det ju en annan sak, för då är det ju typ ljust vid den tiden, så då känns det ju bara typ skönt och man får ut mer av dagen. Och men nu när det är så här mörkt, alltså jag har ingen motivation varken till att alltså gå upp tidigt eller stanna uppe länge. Den här vloggen kommer faktiskt bli den sista vloggen för detta året. Jag tänkte vi kunde prata lite om det gångna året. Stäng igen den här. Jag tror nog att de flesta som kommer säga att 2020 har sugit att det har varit sämsta året någonsin. Men alltså jag har varit med. Alltså detta har typ varit det bästa året för mig på väldigt länge. Jag har flyttat och det är typ det bästa som har hänt på väldigt länge. Det var så himla skönt att flytta till Helsingborg. Och det var så himla skönt att vi trivs så bra som vi gör här. För det visste vi inte. För ingen av oss har bott här innan. Jag har typ aldrig varit här innan. Så det var verkligen alltså en chansning. Men vi trivs så himla bra. Sen var det klart tråkigt i liksom första delen av året. Hade jag en tråkig start. Och det har varit tråkigt att det var så pass svårt, alltså ursäkta man ser det i lådan. Alltså typ första halvåret att det var så svårt att hitta jobb och att jag bara fick gå hemma. Och det har ju liksom varit jobbigt på sitt sätt. Och jag har ju liksom så här hela året också varit inställd på att jag skulle plugga. Och att det var det jag skulle göra med mitt liv. Alltså inte hela livet, men att det var det jag skulle göra några år framåt i alla fall. Plugga, bli klar och börja jobba inom det området. Men jag är ju så himla... Sen nu går hon till nästa låda och rafsar där. Även fast hon inte har vatten. Ja. Men jag är i alla fall så himla glad för att jag valde att hoppa av. Och att jag valde att hoppa av så pass tidigt. Jag gick liksom en dag på praktiken och kände bara att nej, alltså det här vill jag absolut inte göra. Jag vill absolut inte jobba med det här. Det här är inte min grej. Och jag är så himla glad att jag valde att hoppa av. För att det ledde i sin tur att jag hamnade på jobbet som jag är på nu. Jag trivs så himla bra på mitt jobb. Och jag är så glad att jag hamnade där. Och liksom nu sista tiden på året har liksom... Klart det har hänt tråkiga saker. Och som nu till julen. Alla kunde inte fira jul tillsammans. Men alltså... Jag känner mest att det är inte hela världen. Vi fick ändå träffas när vi lämnar presenter och såna här saker. Och vi kommer kunna träffas senare. Jag känner liksom inte, alltså själva corona har inte påverkat mig på något större sätt. För liksom, jag är inte någon person som reser och jag tycker inte det är roligt. Jag är liksom heller inte någon person som tycker det är skitkul att springa på massa köpcentrum och såna här saker. Men sen är det självklart skittråkigt för alla människor som har drabbats och inte har något jobb. Och det har ju liksom jag känt av i ett halvår liksom, när jag heller inte kunde få något jobb för att det liksom fanns inga jobb. Men i det stora hela så tycker jag liksom inte att mitt liv har påverkat särskilt mycket. Ni får gärna dela med er i kommentarerna vad ni liksom har, vad ni har tyckt om året.
vad som har varit dåligt, vad som har varit bra. Ja. Jag känner liksom bara att jag har faktiskt haft ett bra år. Trots omständigheterna och mycket tråkigt som har hänt och skit, så tycker jag ändå att det ändå varit ett bra år. Och jag hoppas att nästa år blir bättre. Och jag har skrivit en liten, inte nyårslöften, men jag har skrivit en liten lista på saker som jag vill göra det kommande året. Och jag hoppas att jag kommer kunna ticka av alla grejer på listan. Men ja, det blir lite sorgligt. Det här blir sista videon för 2020 faktiskt. Jag kommer komma tillbaka nästa år. Och som jag har sagt så kanske det inte blir videos lika ofta som det har varit innan. Jag ska försöka lägga upp en video i veckan. Men om det är så att jag till exempel vill jobba extra. Eller om jag har något annat som jag ska göra. Så kommer jag välja att göra det över att vlogga. Och då kan det bli så att det inte blir någon video den veckan. Men jag har många planer och många idéer på saker som jag vill göra nästa år. Så jag hoppas att ni vill följa med på det också. Nu låter det som detta är avslutet på denna videon. Det är det inte. Det är bara morgon. Det kommer mer. Lite Nutella där på toppen. Lite blåbär i. Sjukt gott. Eller hur ser det? Jag sitter och håller på att sminka mig nu. Så jag tänkte att vi skulle testa min julklapp som jag fick tillsammans. Jag fick ju den här från Dior. Alltså... Jag har velat ha en sån här skit länge för att alla älskar dessa och tycker de är sjukt bra. Kolla så fin. Just nu så kan vi ignorera min hud lite. Alltså jag är så himla torr. Jag märkte det nu när jag tog på min foundation. Jag tror nog ni kan se. Alltså det sitter överallt. Jag är så himla torr i huden. Och jag tyckte ändå att jag... återfuktade huden väldigt bra. Men nej, den är jättetorr. Men det blir så på vintern. Det är svårt att undvika faktiskt. Så jag tänker att vi börjar med bronzerfärgen. Denna här. Jag tar inte så jättemycket av denna för att jag tror det kommer se lite konstigt ut om det är så här typ är highlighter på vissa delar av ansiktet. Särskilt nu när jag är så torr. Alltså att det är på många ställen i ansiktet. Ja, jag vet inte riktigt. Det var en konstig förklaring, men ja. Och så kör vi rouget. Jag älskar ju rouge och jag älskar rouge som har skimmer i sig. Jag ser ut som ett spärke här i kameran. Det blir sådana kontraster och så ser jag ännu blekare ut än vad jag är. Så himla fint. Och så tar jag highlightern och jag använder den vita för att jag är... lite som smör, typ. Så himla fin. Alltså det jag alltså, tycker om med den här. För jag swatchade den innan. Alltså det är formulan på den här. Den är liksom. Det ser inte ut som en highlighter. Utan det ser ut som att huden. Alltså att det kommer liksom inifrån. Att huden är återfuktad. Att huden typ är lite blöt. Och det är det jag tycker om med highlighters. Så himla fint. Jag vet inte hur bra det ser ut på kameran. Men alltså, wow, jättefint. Tänk med ett återfuktat ansikte som inte är så här torrt. Det kommer vara så fluga. Det kommer vara så jävla fint. Spray på lite. Lite fukt. Nu håller jag på att göra ostbrickan. För vi ska ha en liten ostbricka. När alla kommer. Hade varit gott om vi hade haft glögg, men det har vi inte köpt.
Jag måste säga att kladdkakan var en besvikelse. Ja, den var inte alls god. Fast Sebbe tyckte den var god. Alla andra. Ja, men jag gillar inte den alls. Så det är lite tråkigt för att jag har taggat den sen jag hittade den i typ november. Men nej, det var inte min grej. Det var faktiskt vara allt för denna vloggen. Sista vloggen för i år. Men vi ses nästa år. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i nästa video. Hejdå.